Det finns inget riktigt värmesystem. Det är några som har frågat om det förut, men jag har ingen toalett i den här bilen. Jag har en sån här. Tada! Så här ligger jag och sover. Så. Men vad fan. Om ni undrar hur jag lagar mat och sådär. Som ni ser så finns det ingen spis. Som ni märker så är det ganska spartanskt. Men jag tycker om det. Det behöver inte vara så lyxigt. Idag är det lördag den 20 juni. Och det ska bli den varmaste dagen hittills i år. Det ska bli 28 grader idag. Och jag tänkte att jag ska visa er min bil. Min camper. Så jag tänker att det ska jag göra idag. Men jag kanske valde fel dag för det är väldigt, väldigt varmt. Och ja. Okej, men vi kör igång. Vi kör igång den här lilla van-touren. Så välkomna hit. Kul att ni är här. Så här har vi henne. Det här är då min kära campervan. Det blåser lite idag. Jag hoppas att det inte stör för mycket. Det här är min andra camper som jag har. Och den jag hade innan, det var ju min, för er som inte vet det, så hade jag en pickup från början. Den var ombyggd på flaket. Och vi hade gjort som en säng på flaket och sen ett bord. Det var väldigt simpelt, väldigt spartanskt. Jag kan ändå sakna det där enkla ibland. Det var väldigt härligt att campa med den bilen. Trots att det var så liten och allting så var det väldigt, väldigt mysigt ändå. Också att det var så diskret för att det var ingen som kunde se utifrån att man faktiskt campade i den. Och sen hade jag också som min vardagsbil. Så därför så, ja, det var smidigt på det sättet också. Den här bilen är också min vardagsbil. Det var därför också jag ville köpa en lite mindre camper för att kunna ha den även till vardags. Kunna åka och handla med och så vidare. Jag köpte den förra våren. I april 2025 så blev hon min. Och ja, jag ska visa insidan såklart. Vi kan börja med ingången. Den lilla hallen eller vad man ska kalla det. Så här har vi den lilla entrén. Eller hallen, eller vad man nu vill kalla det. Det första man ser det är ju den här bänken här. Här har vi en liten sink och en kran. Där är en vad heter det? Slickepott som jag hittade ute någonstans. Här har vi lite krokar och grejer. En krok där och sen 2 stycken där. Här inne så en färskvattendunk och en gråvattendunk. Och som ni ser så är ju den då kopplad hit. Så åker vattnet ner i den där helt enkelt. Och det här är 2 stycken 10 liters dunkar så att det rymmer ganska mycket vatten. En dörrmatta. Den här hade jag också i min pickup förut. Ointressant fakta, ja. Så här under sätena så har jag också så lite förvaring. Så här har till exempel min utfällbara stol. Sen bakom den så har jag en campingspis. Ett skohorn, ett litet skohorn. Här har vi min lilla urinoir, eller vad det kallas. Det är några som har frågat om det förut, men jag har ingen toalett i den här bilen. Jag har en sån här och det här är väldigt smidigt. Alltså den här kissar man ju. Inte nummer 2. Nummer 2, ja, det får man vara lite kreativ med att lösa. Antingen kan man gå ut i naturen eller så kan man åka till rastplatser, gå där. Ja, helt ärligt så funkar det ganska bra ändå att inte ha en toalett. Faktiskt när jag köpte bilen så följde det med en så här porta potty. Men jag vill inte behålla den. Den var liksom begagnad så att jag gjorde mig av med den. Och sen tänkte jag så här, ska jag köpa en ny? Men den tar väldigt mycket plats. De är ganska stora. Så därför har inte jag velat köpa en ny sån. Men, vi fortsätter. Så här rakt fram så ser vi då, ja det är en sittbänk eller vad man ska säga. Det är en låda liksom. Här i har jag massa grejer. Här bak så har jag ett duschtält. Ni kanske undrar, hur duschar du när du är ute och campar? Luktar du inte illa som en apa? Det är liksom ett pop-up tält som det kallas. Så att om man släpper den så... Exakt. Tada! Och sen vecklar man ut det helt enkelt. Så här. Och så... Oj, nej, gick det sönder? Nej. Nej, okej. Så här ser det ut. Just det, jag glömde visa. Jag har ju en campingdusch också. Jag brukar i alla fall fylla den hinken med vatten, ställa in den här, ta min campingdusch och sen bara stänger man igen. Så här helt enkelt. Och så, ja, duschar man. Varför har jag inte fällt upp taket än? Vi gör det först. Tada!
så har man helt plötsligt ståhöjd. Så det är härligt. Nu kan jag stå. Det var verkligen någonting jag saknade i min förra bil. Och sen här på sidan så finns 2 stycken fönster med myggnät. Och så kan man vädra. Det kanske ska göra nu faktiskt för det är så jäkla varmt. Sådär. Så får jag in lite luft där också. Jättehärligt. Det är så jäkla varmt idag. Jag tror att det är 27 grader just nu. Och det är varmt när man är svennebanan och inte är van. Okej, ska vi fortsätta? De är lite i vägen känner jag. Så vi sätter upp dem igen. Okej, så sängen. Kanske ni har listat ut redan. Man tar helt enkelt loss bordet här och lägger det här. Och så blir det en säng så. På själva soffdelen. Aj, hörde ni min arm där? Knaka till ganska bra. Så det ska vi väl göra. Man tar helt enkelt bordet så här. Och så gör man så där. Så finns det helt enkelt här under. Ser ni? Här finns det som man kan lägga skivan på. Oj, vad svårt att göra med en hand. Lägger man den på dem där. Sådär. Och sen så tar jag bara dynorna sådär. Lägger ut dem så. Och så voilà. Har vi en säng. Så här ligger jag och sover helt enkelt. Ni kanske tänker att det där måste vara jättehårt. Men det är faktiskt inte så hårt. De är ändå ganska tjocka de här dynorna. Plus att just under de här 3. När jag köpte bilen så de som hade den innan mig, de hade så här liggunderlag under dynorna som de alltid tog ut varje gång de skulle sova. Men jag kom på den briljanta lilla idén. Jag tog de liggunderlagen, för det var 2 stycken sådana som de använde. Jag mätte liksom efter dynorna och liggunderlaget så här, hur många sådana delar som fick plats. Och det var exakt att det var 3 stycken som fick plats så här bredvid varann. Och så då klippte jag isär de liggunderlagen och sen la jag dem dubbelt så här 1, 2, 3. Så de är just under de här dynorna som jag sitter på nu. Där under ligger de här liggunderlagen nu, fast de är ju inuti de här dynorna. Lilla vän. Vad hände med dig? Vill du ha lite mänsklig kontakt? Bits de här? Jag kommer inte ihåg. Vi märker det. Som ni har sett redan säkert så har jag några fönster också. Så här har vi ett fönster. Här bak har jag ett fönster. Och sen har jag även ett fönster här på skjutdörren. Så där har vi det 3:e fönstret. Alla fönster går att öppna. Det jag gillar också med de här fönstren det är att det finns både myggnät och insynsskydd. För insynsskydd så, eller gardin eller vad man säger, så drar ner den så blir det mörkt. Godnatt. Vill man ha myggnät så drar man upp den så här så finns det ett myggnät där också. Här fram till så har jag ett par gardiner. Så när jag ska sova så drar jag för dem så här. Helt enkelt. En annan grej som jag verkligen uppskattar med den här bilen som jag inte hade i min förra bil, det är att jag kan komma mellan här. Jag kan komma in till förarsätet om jag vill det. Här sitter en liten spak. Drar man bak den så där och sen bara viker man ner sätet helt enkelt. Så kan man komma in här. Så att jag kan helt enkelt ta mig in här om jag skulle behöva det av någon anledning. Så. Precis. Okej, så. Nästa del. Jag vet inte, vill ni att jag ska visa hur stor sängen blir kanske? Sådär, så helt plötsligt så kan man sova 2 här inne. Vilket är bra att kunna göra såklart. Ovanför bordet så finns det lite uttag som ni kan se. 12 volts uttag, USB, ett vanligt uttag där och sen USB där. Den här går på landström och det här är bodelsbatteriet tror jag. Jag har för mig det och det där också. Jag kanske ska berätta det också. De som köpte bilarna och det var ett äldre par de var från Holland från början. De hade alltså byggt om den här bilen själva med hjälp av en vän som var hantverkare. De skickade lite bilder till mig från själva bygget och sådär. Jag kan lägga in lite bilder här så får ni se hur det ser ut under processen när de byggde den. Och jag tycker den verkligen är välgjord och väldigt fin. Aj! Där bet den där rackaren mig alltså. Ja, då fick jag svar på det i alla fall. De bits. Men det är inte lika illa som bronsar för de är vidriga. Det är också därför jag köpte bilen. För jag kände att den var väldigt fint skick. Dels här inne men också på utsidan. Den hade inte gått mycket mil alls. Och de hade heller inte använt den så mycket.
Så den är väldigt fint skick. Den är liksom inte den här bodelen och allting. Det känns nästan som nyskick. Eller när jag köpte den. Aj! Låt mig vara, är du snäll. Det finns ju några grejer som jag vill fixa själv. En sak som... Men vad fan! Snälla. Det kommer in massa flugor och grejer nu. Alltså en sak som är väl lite sämre med bilen, det är att det finns inget riktigt värmesystem. Det finns ingen dieselvärmare. Den lösningen jag har använt, som jag använder även i min pickup, det är att jag har använt en gasvärmare. Jag ska visa när jag har den här bak. Här ska vi se. Den här lilla rackaren, den har jag kört på. Så man stoppar helt enkelt in en sån här gasflaska här i. Och så sätter man på den här knappen. Så, och den funkar bra. Så länge man kan öppna upp och få in luft. Man måste liksom använda den på ett välventilerat ställe. För det är en låga som brinner liksom. Så den äter upp syret här inne. Men den funkar ganska bra. Så den värmer väldigt bra och effektivt på en sån här liten yta. Alltså har man en större bil, ja då är den nog inte lika bra. Men när det är så här ett litet utrymme så är den väldigt effektiv tycker jag. Men snälla du. Jag vill ju åka ut och campa även på vintern när det är snö och minusgrader. Och då är inte den här lika bra. Då är det såklart det bästa, en dieselvärmare. Så att jag ska verkligen försöka ta tag i det och installera en dieselvärmare. För att jag vill ha det. För att inte känna mig begränsad. Att så här, jag kan inte åka ut och campa för att det är för kallt. Nej, jag vill åka ut och campa oavsett väder, oavsett temperatur. Jag vill verkligen det. Så att det ska jag försöka göra i år. Här har jag ett litet skåp och här inne så har jag tvål, diskmedel, soppåsar och så vidare. Sådana grejer helt enkelt. Och där är min lilla tvättbalja. Till slut så måste man ju tvätta sina grejer, strumpor och underkläder framförallt. Och då är den här väldigt bra. Grejen är att när jag är ute och campar och vandrar och sådär så jag använder för det mesta bara ullkläder i princip. För det mesta. Och ull, det som är bra och praktiskt med ull det är att det behöver inte tvättas så ofta. Det räcker oftast med att bara hänga upp det på vädring och sådär. För ull rengör sig självt. Och det luktar inte heller lika mycket svett och sådär. Så att ull är väldigt, väldigt bra. Rekommenderar starkt att använda det om man campar eller vandrar. Men trosor och strumpor, det brukar jag tvätta vartefter såklart. Och då använder jag den här och den här tycker jag är väldigt praktisk och bra. Du bara häller i lite vatten och sen lite tvättmedel. Jag använder tvättmedel som är snällare mot naturen, snällare mot miljön. För jag tycker att man ska göra det när man är ute. Om ni ser i botten här så är det som lite räfflat. Det är som en tvättbräda liksom. Om ni undrar vart den är ifrån så är den från Ikea. Jag tror inte den säljs längre dock tyvärr. Det var flera år sedan jag köpte den så jag tror inte den finns kvar. Men det kanske finns andra varianter. Sen har vi ett skåp här. Lyfter man på den så. Det är ganska smalt och långt ner här så det är inte så mycket man får plats med här i. Jag brukar ha så här gasflaskor här i. Och här ser ni, här har jag gasflaskor. Där är en liten burk med tändstickor. Och sen här har vi också en liten lucka. Här bak har jag också grejer. Vi ska gå dit bak sen så får ni se. Och sen här under så här är min sovsäck och Trangers, eller Omnia-kök, eller vad säger jag, nu ute och cyklar. Där är det faktiskt min campingugn. Jag bakade ju lussebullar i min bil i vintras. Om ni inte har sett den videon så gör det om ni vill. Då använder den här lilla campingugnen. Den brukar få följa med, det är inte så ofta jag använder den så den tar egentligen lite onödig plats men det är ändå kul att ha den. Sen här under den här dynan så har vi, eller ska vi börja här uppe istället. Här har vi, här är en spegel till och med. Så. Och sen här sitter lite krokar. En krok där och en krok där till och med. Oj, där har vi den. Mitt köksskåp. Här har jag alla mina köksgrejer. Om ni undrar hur jag lagar mat och sådär. För det finns ju inget, som ni ser så finns det ingen spis. Utan jag kör på så här portabla gaskök. Eller vad man säger. Så man bara vecklar ut den sådär. Och sen så fäster man den på gasflaskan sådär. Så. Och så är det bara att laga mat på den helt enkelt. Så det är väldigt smidigt. Och det är också, på ett sätt är det ganska skönt att man plockar undan den. Så har man plats här för andra grejer om man vill det. Eller vad vet jag. Som ni märker så är det ganska spartanskt här inne. Det är väldigt simpelt. Men jag tycker om det. Jag tycker att det behöver inte vara så lyxigt. Jag behöver inte ha en fullstor kylskåp. Jag behöver inte ha en stor spis eller spis överhuvudtaget. Jag behöver inte ha toalett. Utan jag kan också uppskatta det här primitiva. Och det behöver inte vara så lyxigt helt enkelt. Nästa skåp det är under köksskåpet. Och här inne så brukar jag ha matvaror och sånt. Det här skåpet har jag lite förvaring och grejer. Det ligger en sovsäck där och sen lite andra grejer. Så det är bara förvaring för sånt och
Här är mitt klädskåp. Det här hör till bodelsbatteriet, så nu är inte det igång, jag ska sätta på det sen. Men då sätter man igång den här så kan man se spänningen och sådär. Och sen här uppe så har jag också förvaring. Här har jag lite toarullar, en filt, mina handdukar. Jag kör bara på så här mikrofiberhanddukar när jag är ute och campar och vandrar. Det är mer praktiskt, det torkar snabbare, det väger mindre. Så att jag kör bara på det när jag är ute så här. Har man en vanlig frottéhandduk till exempel, absolut det kan man ju, men det tar längre tid att torka. De väger mer, tar mer plats. En till filt, en keps. Och ja, det är väl det. Här är också ett litet uttag. Jag tror att det går på landström också, om jag inte minns fel. Den här lilla elefanten, den köpte jag på Thailandsresan faktiskt. Här har jag en liten lucka för säkringar. Inte så intressant, men jo, jag har faktiskt glömt en sak. Här under den här dynan. Om man lyfter på den så finns det ett till litet skåp eller en liten lucka här. Lyfter man på den, här inne har jag helt enkelt också mat. Oj vad dålig kvalitet det blir nu, ursäkta. Här blir det också ganska svalt. Trots att det är så varmt ute nu så är det ändå relativt svalt här nere. Så jag brukar försöka förvara sånt som är lite känsligare här nere typ. Men nu är det mest bara konserver och grejer. Och, ja. Då går vi hit bak helt enkelt. Så här har vi behind the scenes. Så här inne har jag mitt lilla bodelsbatteri. Och där är laddaren till den. Och där är säkringar. Och där är uttag och grejer. Och när jag sätter igång det så får jag ström till lampor där inne. Kranen. Men sen också min lilla kylbox. Och det här har inte ni sett innan. För den här kylboxen, den är ny. Den har inte jag visat innan. Så den är från Vevor. Och jag har helt enkelt satt fast den med ett spännband. Satte krokar här bak. Och sen har jag spänt fast den så att den inte åker runt när jag kör. Nu är den inte igång. Men den rymmer 9 liter. Så den är liksom lagom stor för en person. Så jag är väldigt, väldigt nöjd med den. Det är jag verkligen. Och den drar inte alls mycket ström. Så på förarsidan så har jag ett uttag för att kunna koppla på landström. Så där har jag de grejerna. Sen 2 stycken hinkar. Här uppe lite förvaring. Och ni kommer ihåg luckan som var på andra sidan. Så det är samma. Det är liksom samma skåp eller vad ska jag säga. De här dunkarna brukar jag alltid ha med mig. Det är 10 liters dunkar, så 20 liter totalt. En slang för att fylla på vatten på mackar och sådär. En kylväska där jag brukar förvara gas i. Sen här under kylboxen så har jag ett till litet fack. Campingbordet, min vandringsryggsäck, vandringsstavar, där är grillkol och sen lite allt möjligt grejs. Och den går också ganska djupt. Sen här är ganska mycket tomt utrymme. Min tanke är att jag ska sätta typ krokar eller någonting här så man kan utnyttja det här utrymmet också. Kanske sätta krokar här, jag vet inte. Har ni några förslag? Skriv gärna, tipsa mig vad jag kan göra. Jag skulle uppskatta det. Ja, så det var väl det. Ja, det var den här lilla vantouren. Hoppas ni tyckte om den. Hoppas att ni känner er nöjda. Att jag har visat allting. Jag tror det. Min plan framöver det är väl helt enkelt att jag kommer åka ut och campa med bilen. Jag kommer också åka ut och vandra. Och jag vill filma och dokumentera det. Ta med er på det. Så det är min plan helt enkelt. Jag hoppas att ni vill följa med. Om ni vill göra det så prenumerera på kanalen. Det skulle vara jättekul. Och lämna gärna en like om ni tyckte om videon. Skriv gärna en kommentar. Och så vill jag också bara passa på att säga stort tack till alla er som såg min förra video. Och som kommenterade på den och skrev väldigt fina saker. Ni gav mig väldigt fint stöd och väldigt mycket kärlek och support. Det var många som skrev väldigt fina uppmuntrande saker. Och, alltså jag uppskattar det väldigt, väldigt mycket. Och jag vill bara säga stort tack till alla er som var så fina och skrev så fina saker till mig. Jag försöker hela tiden att bli snällare mot mig själv och att ta hand om mig själv bättre helt enkelt. Man ska vara snäll mot sig själv och vara snäll mot andra människor och ta vara på livet, ta vara på det korta liv som vi får. Och göra saker som vi mår bra av. Så tack så jättemycket hörni för att ni kollar, för att ni kommenterar, gillar, stöttar mig. Och ja, jag hoppas vi ses i nästa video helt enkelt. Så får ni ha det så bra så länge. Vi ses när vi ses. Hej då.